Måste man blötlägga pappret i förväg? Nej, du måste inte. Anledningen till att vi gör det är flera. Och det finns också anledningar till att strunta i det. Men jag struntar i det bara om jag är lat eller om jag ska bara testa någon färg eller något krimskrams bara. Då struntar jag i det. Men det finns i huvudsak 2 anledningar till att vi blötlägger pappret i förväg. Det ena är om vi vill sträcka upp det så att det håller sig helt plant ända till torkningen. Det andra är för att göra pappret så att det blir i bättre kondition, som Arne Isaksson uttrycker det. För akvarellpapper består ju inte bara av fibrer. Det består av bomullsfiber men också av ett lim. Det vanligaste är gelatin. Och jag använder Jag använder Saunders Waterford. Och just det här är ett varmpressat papper, men jag använder både kall och varmpressat. Och den här limningen ligger delvis på ytan. Och i tillverkningen så blir den inte alltid jämn, utan man måste jämna ut den. Och det gör vi genom att bestryka ytan med vatten i båda riktningarna innan vi sätter igång. Då får vi en jämnare yta att jobba på. I det här exemplet så ser du hur jag har lagt färg på... Till vänster så har jag lagt färg på ett helt torrt papper som jag inte har gjort någonting med. Och på den andra har jag blötlagt i förväg. Alltså jag har penslat fram och baksida med vatten. Och sen har jag torkat av ytan. Och då ser du kan ana hur färgen lägger sig jämnare på den fuktiga ytan. Och här har vi också det problemet att med torrt papper så blir det buckligt. Om man inte sträcker upp det. Så då lägger sig färgen i pölar. Alltså de här skillnaderna är i mitt tycke väldigt subtila. Jag kan inte påstå att jag upplever någon jättestor skillnad i att blötlägga i förväg. Men pappret tar emot färgen lite bättre om man bestryker ytan med vatten. Sen ska jag säga att på vintern så är jag nästan tvungen att stryka med vatten innan. För att annars så är pappret alldeles för torrt för att man ska kunna måla på det. Det blir som att måla på sandpapper ungefär. Så då är det bra att bestryka det. För att även om jag torkar pappret på ytan, för ofta så målar jag ju på torrt papper. Även om jag torkar av det på ytan så är det fortfarande fuktigt inuti. Vilket ger mig längre tid att måla både vått i vått och vått på torrt helt enkelt. Så ja, pappret får en bättre kondition. Den andra anledningen till att vi sträcker upp pappret är för att vi ska slippa att det blir buckligt. Och då blötlägger jag pappret lite längre. Jag brukar lägga det i vattenbad i 10 minuter ungefär. Torkar av det på ytan och sen fäster jag det med såna här klisterremsor. Klisterremsan har ett vattenlösligt lim på ena sidan. Så jag sätter fast den med långsidorna först och sen kortsidorna. Och mer om det kan du se i den här videon som jag länkar till. Så själva poängen är att pappret sväller när vi har på vatten på det. Och sen när det torkar, det är då det drar ihop sig. Ungefär som när man tvättar kläder. De blir skrynkliga efteråt när de torkar. Så därför behöver vi tejpa fast det när det är i fuktigt tillstånd. Så att det drar ihop sig och blir spänt. Spänt och plant. Och så håller det sig platt tills det har torkat. Om du inte vill hålla på att sträcka upp. Alltså uppsträckningen det är en omständlig process, men det är mitt favoritsätt att förbereda pappret på. Om du inte vill göra det så kan du köpa tyngre papper, 640 gram per kvadratmeter. De är så pass tjocka att du inte behöver sträcka upp. Men du kan fortfarande behöva bestryka ytan med vatten för att jämna ut limningen och förbereda för måleriet. Ett annat sätt du kan använda är sådana här block. Rekommenderar jag till nybörjare. Limmade på alla 4 sidor så varje ark sitter fast. Det här är inte helt perfekt. Jag upplever att det slår sig lite grann, blir lite buckligt, men det är fortfarande väldigt, väldigt bra. Så det man gör är att man öppnar blocket, målar direkt på, låter det torka och sen när det har torkat helt, då hittar man en liten glipa där man stoppar in en kniv och så skär man loss arket. Så det funkar jättebra till nybörjare. Ett annat sätt man kan jobba på. Jag har en konstnärinna som jobbar väldigt mycket så här. Det är att man tar en plastskiva, nu är den här ganska smutsig, köpt på Biltema. Och istället för att hålla på att tejpa grejer, nu tar jag ett väldigt lite papper här. Så sprayar jag fram och baksida med vatten. Hoppas det inte kom på kameran. Då när jag lägger den på
man behöver inte spraya, man kan ju naturligtvis använda en pensel. Nu var det mest att det gick fort med videon här, men när jag lägger den på plastskivan så sitter den ju fast där och håller sig plant. Sen tar jag en pensel som jag hoppas är ren. Penseln var ren men inte ytan. Bestryker den. Så länge den är fuktig så kommer den hålla sig plant. Och i de allra flesta fall så kan jag måla på här och låta den torka på plattan så håller den sig platt. Eller så kan jag behöva pressa den mellan lite böcker sen när jag har målat klart. Men den här metoden älskar jag när jag har lite bråttom, när jag ska måla mindre och när det inte är så noga. Och jag målar ju nästan alltid på torr yta. Det enda jag behöver göra här det är att torka av ytan med hushållspapper innan jag sätter igång. Så har jag en torr yta. Men som sagt, den är fuktig inuti så att jag får lite mer tid på mig. Så jag hoppas att det besvarar frågan: behöver jag blötlägga pappret innan? Och om det inte gör det så vill jag att du skriver en kommentar så kan jag fortsätta förklara. Och mer om papper, färger, färglära, måleri överlag och sådär kan du såklart lära dig i grundkursen i akvarellmåleri som du hittar på hemsidan www.akvarellutbildning.se.